Du får inte plocka en fridlyst art. Men du får avverka hela skogen som den växer i. Alltså de flesta i Sverige tror nog kanske att det är sådär. Ja, ja, men det finns skog. Och kan man ingenting om skog och åker längs med E4 egentligen var som helst i landet, så är ju visst, det är ju, hela landet är ju beskogat. Växer ju skog överallt. Men det är ju inte natur. Vad säger man till det här? Igen brott mot miljöcertifieringen. Ett riktigt grovt träd, jätteträd. Det var så grovt att maskinen inte kom igenom. Hur är det möjligt, om man är miljöcertifierad, att ha sortimentet grovt träd som består enbart av naturvärdesträd? Hur är det möjligt om man är miljöcertifierad? Alltså man undrar ju när de kör så här som maskinförare liksom. Vem som helst som ser det här tycker att det här är det grövsta brottet man kan begå ut i naturen. Det värre så här kan man inte göra. Om inte det ens skulle generera ett åtal så visar ju det på att vilken brist i lagstiftningen. Alltså det är... Här har du skogsbolaget snitslat ut en liten skogstapp kan man säga i skogen som ska lämnas för hänsyn, för biologins skull. Så alla djur och växter som lever i den här skogen runt omkring oss, de ska få flytta in den här lilla lämnade skogshänsynen sen framöver. Hellre än att de får avverka här. Vill att jag ska säga det, att jag tänker tända på här. Tänker tända på den här skogen så att SCA inte, om de tänker avverka, så tänder jag på. Vad fruktansvärt. Det får du inte ta med, men tanken har slagit mig. Men här har de nog rummar, för det tror jag. Den lilla individen har ingenting att säga till dem, utan det skulle vara en stora massa. Nej, nej. Det skulle vara demonstrationer på flera hundra om det skulle... Och den lilla individen hinner ju inte heller göra någonting, även om man skulle... försöka. Landskapet förändras ju hela tiden. Och man får ju vänja sig vid hur det ser ut just nu. Det är ju verkligen en kolonial problematik. Det är ju som en tredje världen problematik. Det är ju precis samma sak. Den känslan av att leva i en natur som man inte på något sätt råder över. Eller det är som att leva i ett industriområde där man inte ens jobbar längre. Vi säger ju det egentligen alla som jobbar med det här, att det finns inte tillräckligt mycket gammelskog kvar i Sverige för att nå miniminivå när det gäller skydd. Så skulle vi skydda all gammelskog idag i Sverige så blir det för lite. Och ändå fortsätter man att avverka. Det jag tycker är himla bra, det är action, alltså att man gör någonting. Man gör något. Det är väl verkstad som gäller. Även om jag är pytteliten och går med mil eller så och går med min häst och kör. Men jag gör något bra. Och jag tror det ger ringe på vattnet sen